sa senast så ska vi på roadtrip. Kolla vilka jag tyckte var här. Nu, Nickis mamma sticker mig för fullt här. Vi har köpt lägenhet! Hallå mina vänner! Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt med mig här på kanalen. Vilken vecka, Abbe? 36. Jajamensan, kille med kollen. Nej, nu sitter vi här i bilen igen. Som vi sa senast så ska vi på roadtrip. Vi ska nämligen upp till Stockholm och hälsa på Abbes syster. Vilket ska bli väldigt mysigt. Jättemysigt. Det lär ju bli sista gången vi... Min syster och min svåger. Ja, exakt. Jajamensan, så Tilda och Abbe ska vi åka upp och hälsa på. Och det lär ju bli sista gången innan den här kulan har kommit ut. Eller kulan. Ja, den lilla bubblan där inne. Det är så konstigt. Men jag tänker som allt nu. Så här, det här är sista gången man gör det innan hon kommer. Ja. Ja, det känns verkligen så galet. Och typ, jag fyller år på söndag den här veckan. Då tänker jag så här, det är sista gången liksom jag firar en födelsedag innan jag är mamma liksom. Sista gången någonting får kretsa kring mig. Oh, och du har redan fyllt år. Du kommer inte fylla år förrän efter hon har kommit. Nej. Så det är kört för dig. Jag visste inte ens när jag fyllde år att det skulle vara min sista födelsedag. Nej. Innan jag fick barn. Exakt. Otroligt. Hon kommer ju precis emellan dig och mig. Jag är ju född i början av mars. Och Abbe är född i början av maj. Och hon är beräknad i början av april. Ja, så... Det hade ju varit jättemysigt om hon kom på min födelsedag, men för hennes skull tänker jag att det hade varit roligare att få en egen födelsedag. Och det hade varit skönt om hon inte kom en månad för tidigt. Tänk att hon får baka där inne lite till. Det är faktiskt otroligt jobbigt att åka så här långt när man blir så kissnödig så snabbt. Kulan. Nu ska vi gå in på, vi fick stanna här på en Coop, tror jag, eller Citygross. För att jag behöver ha lite snacks, kände jag. Man kan inte åka på roadtrip utan snacks. Så, vi är på Citygross här och sol, ja. Ja, det är en sengångare va? Ja. Det är som dig, en sengångare. Den är större än dig, sol. Är du sugen? Ja. Alltså det här är någonting ni inte vet om mig. Jag ska absolut inte dricka detta nu när jag är gravid. Det har jag inte gjort. Men det här är det bästa jag vet i vanliga fall. Och det är så snuskigt. Det är så icke clean girl. Men fy fan vad jag hade kunnat dö för en sån här nu. Oj, en sån här ska jag ha. Det matchar mina outfit. Det ska jag absolut ha. Den, ja. Vad ska du ha? Mm. Var det inte den här du åt någon gång? Nej. Jo. Vad heter det? Inte M&M's. Det är ingen nötter i den nu va? Nej. Nej, det är Smarties på. Ja, det är det. Sen choklad. Oj, vad gott. Det här är min och Abbes grej, donuts. Vi är så laka va? En sån här ska vi ha. Oj, vad är det här? En mangostång. Oj, är det såna här bär vi tar? Jo. Som de tycker är jättegoda. Jag tycker också de är goda. Men de smakar, de smakar ingenting, men de blir lite så klistriga. Mm. Klibbiga, man kan liksom sitta och suga på dem. Jaha, det blir där. Oj, behöver vi inte ha något här? Jo, jag tror det. Nej, inte. Oj. Men vad mycket bär vi ska ha här? Det här är också en sån sak. Hur ska man veta vilken ersättning och sånt man ska ge? Och välling och... Kolla hur mycket grejer de hade här, Abbe. Oj, hon kanske behöver en till napp. Sån här nappflaska har vi, va? Tror jag. Fast mindre. Hmm. Kolla vad mycket bra såna här har vi.
Det här har vi vätskeersättning. Det kan jag fråga er. Är det någonting som ni rekommenderar? Är det bra att ha hemma? Massa bra grejer ju. Men jag får inte köpa någonting för Abbe, tycker jag har köpt alldeles för mycket nu. Vilket jag i och för sig kanske har. Kan vara så. Hoppsan. Det blev visst samma sak idag. Med lite chili cheese. Hamburgare och pommes. Men det var bara jag som tog mat nu. Du var inte hungrig? Nej, jag tog kaffe bara. Ja. Men jag ska slakta den här hamburgaren. Det ska du verkligen. Nu är vi framme på hotellet och har landat lite. Vad ska vi göra nu, Abbe? Jag tänker att vi bara ska chilla några minuter. Och sen tänker jag att vi, jag vet inte vad du vill göra, men vi ska gå ut på stan. Vi ska inte träffa någon förrän vid 8. Nej, exakt. Nej, så men vi kanske går en liten sväng. Vi har fri tid till dess. Ja, precis. Jag tänkte, ska vi äta någonting? Men jag tryckte ju absolut en cheeseburger för 30 minuter sedan. Så det ska vi inte göra. Men väldigt skönt att bara lägga sig ner lite. Efter, hur lång tid tog det? Typ 4 timmar någonting. 5 timmar. Okay. 5 timmar i bilen. Det är inte nådigt mot den här gravidryggen med foglossning. Oj då. Oj, nu håller jag på att tappa mobilen. Har du kraschlandat? Ja, jag kände att jag bara, luften gick ur mig nu. Ja, ska du vila lite? Ja. Innan vi går ut. Vi glömde min gravidkudde hemma. Nej. Ah, ja, vi får säkert, vi kan gå och låna lite kuddar. Jag tänkte säga att du får sova utan kuddar. Eller så går vi, jag tror de är snälla. Du kan sova med din, du kan ha din dunjacka som kudde. Schysst. Jag tror, jag har en god fråga om. Ja, vill du göra det? Mm. Den börjar ta sig nu, kulan, Abbe. Eller vad säger du? Man ser inte extra mycket, jag ser ännu mer alltså på bilder än i verkligheten. Ja. Eller jag gör i alla fall det. Ja, men faktiskt. Men jag tycker också att det ser så sjukt ut när jag står så här. Så känns den, alltså den är så rund. Den går liksom, man ser här brukar liksom min kropp gå. Eller min midja gå. Och så bara, wow. Men den är ganska gullig i magen, Abbe, vad säger du? Alltid ska du sjunga. Alltså du sjunger fan hela tiden. Nu ska vi, var ska vi gå nu? Köpa strumpor till Albin, för det har han självklart glömt. För att du packade, för att du packade väskan. För att du packade väskan själv för en gångs skull. Så det måste vi göra. Förlåt. Det var, sluta. Det var inte därför. Jo. Nej, det var för att jag var, men stressad. Om jag hade fått packa din väska, vilket jag vill göra. Ja. Så hade vi aldrig glömt någonting. Det är ju sant. Du är så hetsig när du ska göra saker. Du bara slänger ner allting. Okej. Mm. Så vi får packa din väska till BB i god tid nu. Ja. Så nu går vi. Det var inte lite kallt du? Va? Det var ganska kallt. Han ska alltid stanna och kolla på allting. Alltså det är som att gå med ett litet barn. Som typ så här plockar upp pinnar och ska dra pinnar på marken. Men Abbe ska stanna och kolla på saker hela tiden. Hej. Vilket håll ska vi gå åt nu? Ja, det har jag inte kollat. Men vi går ner. Alltså, vi har inte berättat vad som har hänt, Abbe. Sen förra veckan. Men det blev ju klart igår. Eller du, ja. Eller har du inte berättat? Nej, att det jag, blev av? Jo. Ja. I förra avsnittet så fick ni se där att det var kaos och kalabalik. Det går lite saktare, för du förlåt, ja. du blir så andfådd. Det var kaos och kalabalik och vi visste inte vart vi skulle bo. Vi blev helt enkelt av med, eller av, vårt hyresavtal blev uppsagt. Och vi hade ju tänkt, vi trivdes ju jättebra i den lägenheten.
Och tänkte att ja, men här kan vi liksom, vi hyr den här och bor här tills vi hittar någonting att köpa. Men så fick vi inte bo kvar och jag var så ledsen. Du är lite mer liksom lugn och sansad i de situationerna än vad jag är. Så du sa att det löser sig. Jag såg ingen lösning överhuvudtaget. Men så löser det sig. Jag tänkte att vi får bo. Jag får föda barn på marken utomhus någonstans. Och bo utomhus. Men det löste sig för vi har köpt lägenhet. Woho! Och det sjukaste är att vi har köpt det i samma hus som vi hyrde. Det gjorde vi för att vi älskar det huset. Ja. Det känns så bra där. Ja, verkligen. Och så hade vi min kompis som var så supersnäll. Jag sa till honom att vi liksom är lite uppsagda från lägenheten. Och att vi nu letar någonstans att bo. Ja. Och så hade han en som han trodde skulle passa oss perfekt. Mm. Vi gick och kollade på den, några andra. Eller vi var på ganska många visningar, men vi älskade den. Så vi typ tog den direkt. Ja, exakt. Här. Nej, så... Ja. Vi tog den direkt. Det var ju en bostadsrätt men som vi hyrde av ett par då. Alltså innan, där vi bodde tidigare, ja. Så att det fanns i andra bostadsrätter liksom i, eller det är ju bara bostadsrätter i hela huset, men vi visste inte att det fanns en ledig. Som dessutom är lite större så att lilltjejen kan få ett eget rum. Det är också en grej du har haft ångest över, men nu behöver du inte ha ångest över det. Ja, men när man ser folk som, du vet, pillar och fixar och gör ett litet bebisrum. Ja. Men det är ju absolut ingenting som man behöver ha till sitt barn. För att det är ju bara en bekvämlighet för en själv att lägga in saker där. De kommer ju inte vara där, hon kommer ju sova med oss liksom. Ja, inte från början i alla fall. Nej, exakt. Nej. Men... Det känns väldigt skönt för nu känns det som man har någonstans att bo längre också. Exakt. Alltså, nu har man en större lägenhet. I och med att den är större, ja. Du behöver inte stressa med att köpa något annat. Nej. Du har den här och jag älskar den. Du älskar den också. Ja. Du älskar den nästan mer än mig. Framförallt så vet man liksom vart man ska bo nu. Ja. Nu blir det där så att vi flyttar in dock efter att hon har kommit. Ja. Här har vi en weekday. Nu ska jag köpa strumpor. Ja. Trevligt. Det är kul att man tog sol till gravida sol till ölstugan. Ölstugan. På en fördrink tänkte jag säga. Det blir jättebra med Fanta. Det var för övrigt inte min idé. Det var ju din idé som var kissig. Jag behöver kissa, ja. Exakt. Så är det. Perfekt. Fick man ta en öl? Det är lite Fanta. Ja. Här. Jag tror det var tunnelbanan. Det värsta man, det börjar klippa det här. Var det kunde inte gå förbi utan att vara snokig. Så kunde man gå förbi. Är det Barberia? Här. Fan vad gött. Barberia. Nej, vi ska inte. Ja, men super. Då kommer jag. Vad har du gjort? Glömde mest från bogen som på den här. Du har smågat det här så. Ja. Vad sa han? Kan du det? Macka och värm lösa i Djurgårdsfärgen. Mina nya kallingar. Åh nej. Nu är vi hemma. Och jag har bytt om till pyjamas.
Vilket var väldigt skönt. Jag kände nu att jag nog gick lite för långt idag. För då brukar jag känna att det är, här är för övrigt magen. Lilla magen tänkte jag säga, men den är inte så himla liten längre. Nej men när jag går, när jag går lite för långt, jag ser inte klok ut i den här heller. När jag går lite för långt så får jag, alltså så drar det här upp på sidorna. Spänner, sen har jag ju mycket sammandragningar liksom. Än så länge så kan jag ändå liksom typ gå när jag har dem, men magen blir stenhård och det gör svinont. Eller svinont, det är mer typ en obehaglig känsla som jag inte tycker om. Och sen så har jag den senaste veckan fått otroligt ont i mitt underliv. Alltså, eller inte egentligen i underlivet, jag tror att det är liksom i ljumskarna här. Mellan låret och underlivet. Så är det som att varje gång jag har legat ner. Och reser mig upp. Så är det typ som. Ni vet om man ställer sig och har huvudet upp och ner. Så får man ju allt blod i huvudet. Och när du sen reser dig igen. Så känns det typ som att blodet forsar liksom genom kroppen. Så känns det varje gång som jag reser mig upp. Men att allting forsar ner i underlivet, så att jag får typ ett tryck, ett otroligt tryck. Och sen så säger min barnmorska att hon ligger väldigt långt ner, så troligtvis så är det hon som liksom irriterar lite också. Men så jag har haft väldigt ont och har liksom svårt att gå, vilket inte är jättekul. Och nu kände jag att vi gick lite för långt, tror jag. Så jag ska bara sminka av mig här och lägga mig i sängen, och så har Abbe beställt lite godis, och så tror jag att vi ska bara kolla på någonting och mysa. Eller vad säger du? Ja. Det blir bra, va? Oj, där satt du. Hallå? Hur kan du vara så morgonpigg? Jag är inte så morgonpigg. Det är bara du som är morgontrött. Åh, vilken härlig dag. La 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 la. Du. Nu har jag fruktansvärt ont mellan mina ben efter igår. Jag gick nog alldeles för långt igår, tror jag. Har du ont? Ja, fortfarande ont. Vi ska dra och köpa lite frukost. Och sen ska jag iväg och träffa en kompis. Och vi fick jättefint väder idag. Kolla vilka jag sitter med här. De här känner ni igen. Ja, du har blivit stor, säger de, men det tycker inte jag. Jo, nej, du är jätteliten. Lilla skrutta. Ja. Oj. Oj då. Ja. Du är inte partisk. Nej, jag är ganska partisk. Jag håller med, det här är det sötaste jag har sett. Tjena tjejen. Hej. Alltså jag tycker hon är en kopia på dig. Men det har jag tyckt sedan början. Och lik mormor också. Ja. Jättestolt. Ja. Det måste vi liksom göra. Jag hängde med Nicky hem här på lite. Så nu ska hon baka. Vad blir det? Det blir dadelbollar. Oj, vad gott. Ja, vad gott. Och alla vovvarna. Alla vovvar är med. Och här borta ligger lilltjejen.
och bara sover. Det är den snällaste bebis jag någonsin har träffat. Åh. Det är så mysigt. Okej. Okay. Nu, Nickis mamma sticker mig för fullt här. Jag håller på att ta ett blodtest för fettsyra. Ja. Lite mer blod. Nej. Och Nicky har bakat. Alltså jag är så bra här, jag stannar nog. Ja, nu är jag tillbaka inne i stan. Och hemma hos eller utanför Albins syster och hennes kille igen. Det var så himla mysigt hos Nicky. Så det var jag, Nicky och Nickys mamma Jeanette och lilla Chiara. Jag tänkte att det var kul för er att se. Nicky har varit med här tidigare på kanalen. Kul för er att se en liten update på hur stor Chiara har blivit. Sen fick jag en liten present. Alltså jag måste visa er. Av Nicky till bebisen. Så då fick hon en liten body. En beige ribbad body. Med matchande byxor till. Och sen fick hon likadana nappar som Chiara har. Så de kan matcha kompisarna med sina nappisar. Alltså så gulligt. Och så himla mysigt att träffa Nicky igen. I och med att hon bor i Stockholm och jag bor i Halmstad så kan vi ju inte ses ofta. Men det är alltid lika mysigt att ses. Nu gick liksom musten ur mig helt. Oj, mitt lilla öra. Vi har bara, till då hade kom hem. Vi la oss och chillade lite. Köta. Ja, bara myste. Min, jag har lite liten tröja. Det är liksom inga tröjor som passar nu längre. Men så jag tänker att jag ska avsluta dagens video här. Eller ja, ni får hänga med mig 2 dagar här uppe i Stockholm. Och vi ska åka hem imorgon. Men som sagt, vecka 36 har varit mindre turbulent i alla fall än förra veckan. Då var jag ett vrak. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera, gilla, kommentera, följa mig och Albin på Instagram och gravid vecka för vecka. Så ses vi nästa video. Ha det bra!